ni höjdrädda? Det är högt sin helvete. Kan jag få sig en liten kommentar? Ja, jo, det är det är lite magen då. Man ser ända till Marianne Lund. Fan, det är skithögt ju! Jag blir fan bajs. Ja, det är brandstegare uppe. Kom där, klättra upp på. Vad är det här för det? Det här är ingen utgång. Ja, vi är snart uppe, grabbar. Snart nere också. Han är skit upp! Han är skit upp! Fan, han fryser igen! Han fryser igen! Nu är vi hemma! Nu är vi hemma! Det var en jävla tur att vi överlevde det här! Ja, det är Ekroms gamla jävla fyr! Akta så inte drar i kullen, pojke! Här, det ingen räcker där! Det är livsfarligt. Det var det varmt.